Det är 104 dagar kvar till kommunvalet och våra lokala politiker har lagt sig i startgroparna. Det har även vi här på Helsingborgs Dagblad. Jag heter Winnie Gravlund, är reporter och ska leda den här debatten tillsammans med min kollega Torbjörn Svensson. Vi hälsar alla er tittare välkomna till den första valduellen mellan de två stora partierna i Helsingborg, Moderaterna och Socialdemokraterna. Vi ska titta på några av deras valfrågor och naturligtvis på skillnaderna mellan dem. Jag säger välkommen hit till Peter Danielsson, Moderaternas starke man i Helsingborg. Tack för det. Och välkommen du också, Mikael Skog, Socialdemokraternas främsta politiker i rådhuset. Tack. Då kör vi igång duellen. Och vi beger oss ner till centrum. Helsingborg ska få bussfiler rakt genom city. Det innebär att det blir bara en fil för biltrafik i vardera riktning mot dagens två. Socialdemokraterna är ett av de partier som står bakom det här beslutet. Men Moderaterna protesterar och vill riva upp det här beslutet om de kan efter valet. Samtidigt finns ett krav ifrån Länsstyrelsen, som är statens förlängda arm, om att luften i centrum måste bli bättre. Så varför säger ni nej till bussfiler, Peter Danielsson? Man kan säga att det allra viktigaste för oss är att se till att vårt centrum blir levande, pulserande, att många människor tar sig dit. Och då tror vi att det är jätteviktigt att det är tillgängligt på många sätt. Man ska kunna gå och cykla, åka buss dit, men också kunna ta sig dit med bil. Och vi tror att det har varit förödande om man drar ner kapaciteten för bilar, tillgängligheten för bilar med 50%. Det hade inte gynnat centrum, framförallt inte i förhållande till Väla, som är så väldigt lättillgängligt när det gäller bilar. Men luften måste ju bli bättre i centrum. Ja, det håller vi med om. Men vi tycker att det är ett våldsamt överdrivet problem. Tittar man på luftkvalitetsmätningar så klarar vi alla gränsvärdena 2009, 10, 11 och 13. Det var bara 2012 vi inte klarade. Och 2013 var det faktiskt så att vi hade fler överskridanden uppe på Stenboksgatorna där vi har bussfiler än nere på Drottninggatan och Järnvägsgatan. Så vi tror det finns andra sätt att jobba med för att se till att få bort genomfartstrafiken. Till exempel att förbättra för kollektivtrafiken, men också att informera helsingborgarna så att man kan göra kloka val. Är det så, Mikael Skog, att ni vill lägga många miljoner och en massa bök på bussfiler helt i onödan? Nej, men det är ju inte helt i onödan naturligtvis, utan vi behöver ju förbättra miljön. De här gränsvärdena som Peter pratar om, de går lite upp och ner, och långsiktigt så måste vi hitta en hållbar lösning när det gäller både avgaser men också partiklarna som ju lösgörs när bilar kör. Och vi ser ju på andra håll, både i landet och i världen, att där man har vågat ta ett ordentligt grepp kring centrum och begränsa biltrafiken, så blir det också attraktivt. Det blir väldigt attraktivt för city, och det är ju det vi vill. Vi vill ju få människor till city och komma och handla och nyttja vårt kulturutbud på olika sätt. Så att det är ju anledningen. Det är ju att vi vill att människorna ska finnas och trivas i centrum, och då måste man begränsa biltrafiken. Och här vill Peter Danielsson ha en replik. Ja, jag tycker det är ett lite märkligt sätt att tro att 50% reducering av tillgängligheten kommer att bidra till att fler kommer till stan. Men om man nu säger att vi vill skapa trevligare miljöer i city, så tycker man börjar i fel ände. Vi har ju nu lagt ett förslag om att titta på en ny Landborgskoppling, alltså ett garage och en koppling för cykel- och gångtrafik inne i Landborgen. Och det tycker jag är ett väldigt attraktivt sätt att se till att man får tillgänglighet med bil, fast österifrån, från Österleden in till ett garage i Landborgen, och sen kan man gå ut i city. När vi har det på plats så kan man börja fundera över att begränsa trafik i city. Men vad är era lösningar fram tills det här garaget är på plats? Det är inte ens utrett, garaget. Vad är era lösningar? Alltså, vi har sänkt hastigheten, NOx-plattor bort ur bilden, och träna kommer vi till plantera i vilket fall som helst. Vad är era lösningar, Peter, på att få ner och förbättra miljön i Helsingborg? Ja, vi har sänkt hastigheten redan, som vi sa. NOx-plattorna är inte bort ur bilden. Hade vi fått vara med så hade vi gärna velat ha dem på plats. Vi tror att de kan ge effekt. Sen tror vi att informationsåtgärder är viktiga att sätta in också. Vi tänker oss elektroniska skyltar där man kan. Vi vet ungefär vilka dagar vi får problem med överskridande. Det är när det är vissa väderlekar. Då vill vi kunna skylta att idag är det en dålig dag att åka in i city med bil. Välj andra vägar. Den typen av åtgärder tror vi kan hjälpa.
Men alltså, vi planerar ju för och förbereder för superbussar i Helsingborg. Alltså, regionen har ju tagit ett sådant beslut och vi har långsiktigt diskuterat spårvagnar. Detta är ett sätt att förbereda detta och så förbereda helsingborgarna att vi accepterar inte bilar i samma utsträckning i centrum längre som vi har gjort. För där ska det vara trevligt att vistas både för barnfamiljer, allergiker och alla helsingborgare. Mm. Vi har lite olika syn i den bemärkelsen. Dels att superbussarna kräver bussfiler. Det är inte alls säkert att de behöver det. De behöver däremot separata busshållplatser och det kan man lösa i alla fall. Sen långsiktigt så tror jag att du har rätt. Långsiktigt så kommer vi behöva ha färre bilar inne i city. Mm. Men då måste andra lösningar vara på plats först. Det ni kommer skapa med det här förslaget, det är kaos. Ni kommer att se till att city får ett ännu tuffare läge än vad det är idag. Inte minst för handeln där. Jag tror att det är ingen egentligen som vill ha en sån utveckling. Mm. Vi går vidare med trafiken. Okay. Söder behöver lyftas. Det är i princip alla partier överens om. Så frågan är egentligen hur? Moderaterna vill bland annat utreda om hela Södergatan kan öppnas för trafik igen, för biltrafik. Det vill inte Socialdemokraterna. Varför inte, Mikael Skog, om det nu skulle gynna handeln? Ja, men alltså det är ju att gå tillbaka till stenåldern att öppna upp Södergatan för biltrafik. Alltså det är ju inte så att det gynnar handeln på något sätt. Det är ju parkeringsplatser bara 50-70 meter från Södergatan som man kommer in ifrån ett annat håll. Så att det är ett helt horribelt förslag skulle jag vilja påstå att öppna upp Södergatan. Människor har vant sig vid den situationen ute på Söder. Det är andra insatser som behövs på Söder än att öppna upp Södergatan för biltrafik skulle jag vilja påstå. Vad säger du om det, Peter Danielsson? Ja, först när det gäller Södergatan så har vi ju lyssnat, lagt örat mot marken och lyssnat både på handlarna där ute men också på fastighetsägarna. Och ungefär 47% av handlarna, om jag minns siffran rätt, vill öppna upp Södergatan och 75% av fastighetsägarna. Så att det finns ett väldigt starkt tryck där kring att göra en sån insats. Naturligtvis så skulle man ju då behöva titta på hur och på hur långt man öppnar upp den, om det är hela eller bara delar. Men det är ju inte en välfungerande gata idag med bussar som går lite då. Och sen är det helt öde där. Det är mycket mark som inte används på optimalt. Men annars tittar man på Söders utveckling så är det ju det är mer bostäder där som är det kanske viktigaste. Just nu byggs det 141 studentbostäder, där är 160 till på gång. Det byggs ett hotell, det byggs en filmstad, kontor och bostäder vid konsul Perssons plats också. Det är ett viktigt lyft för Söder. Och vi tittar nu på att se om vi kan skapa ett ökat studentfokus kring Söder. Vi tittar på att försöka komma över en fastighet på Söder där vi kan etablera kårverksamhet, där man kan ha studieplatser för det är väldigt fullt på campus idag och där kanske en del av den studiesociala verksamheten kan flytta just för att lyfta Söder. Studenter kan vara ett sätt. De här frågorna är ni ganska eniga i grund och botten om eller har du någonting mer att tillägga där, Mikael? Alltså jag har lite att tillägga faktiskt och gå lite i polemik också med Peter här kring att man har lyssnat och lagt örat mot marken. Alltså det har man gjort också från stadsbyggnadsnämnden när det gäller att fråga helsingborgarna, vill ni ha biltrafik i centrum? Och det är en övervägande majoritet som inte vill ha biltrafik i centrum och det inkluderar ju också Södergatan. Söder har fantastiska kvaliteter och jag håller med Peter på det, som vi borde kunna utnyttja ännu mer. Den mångfalden som finns där, det studentlivet som nu sjuder och vi vill ju se ännu fler studenter i Helsingborg i vårt program än vad som är idag. Kulturen kan få en helt annan roll, föreningslivet, och därför är det viktigt ju att ha lokaler också för föreningar på Söder. Och det var ju tråkigt med ABF och Folkets hus när man la ner det. Men vi måste tänka de barn öppna upp för ett bättre liv, mer aktivt liv på Söder. Mm. Vi stannar kvar på Söder och järnvägen från knutpunkten och en bit söderut som idag är en barriär just mellan stadsdelen Söder och campus och det blivande stadsdelen H+. Och att gräva ner järnvägen skulle kosta drygt 3 miljarder kronor och det fick politikerna att ställa sig på bromsen för några år sedan. Men nu vill Socialdemokraterna återuppta arbetet med Södertunneln. Hur ska ni få pengar till detta jätteprojekt, Mikael Skog? Jag uppfattade inte det som vi ställde oss på bromsen när vi tog det beslutet, utan jag uppfattade det som att vi tryckte på pausknappen. Idén om en Södertunnel skulle ju leva vidare och vi skulle diskutera vidare kring finansieringen. Vi klarar inte att finansiera det med lokala skattemedel fullt ut, självklart inte. Men som det är nu så är det ju så att det är ju stoppat det här projektet, och vad vi vill göra under nästa mandatperiod det är att vi vill trycka av pausknappen och trycka på
play igen för att få en rejäl diskussion på alternativ kring finansieringen och hur vi kan bygga den. Och för den ska se ut på det sättet som vi skissade en gång i tiden. Det är inte säkert att den ska vara så lång och i den omfattningen. Men vi måste börja diskutera och börja se vad vi kan hitta för lösningar för att börja projektera. Ja, alltså där håller jag ju med, och just nu så pågår en ganska intensiv diskussion med Trafikverket kring den sista etappen på Västkustbanan, det vill säga från Maria station ner till knutpunkten. Och det som vi nu är på väg in i tillsammans med Trafikverket är en så kallad, det är så mycket akronymer, men en OVS, en åtgärdsvalstudie heter den. Och det handlar egentligen om en fördjupad utredning kring hur man ska kunna bygga. Och i den så måste man koppla ett helhetsgrepp, ta knutpunkten, kopplingar till en fast förbindelse och Södertunneln i ett och samma paket. Och min ambition, och jag tror den är högst realistisk, är att försöka få till stånd ett beslut om en HF-förbindelse i nästa mandatperiod. Och då blir Södertunneln en naturlig landanslutning till HF-förbindelsen. Och då kan man tänka sig att vi från stadens sida skulle gå med och medfinansiera den för att få igång etapp 1, alltså Södertunneln, lite tidigare. Då handlar det inte om 3,1 miljarder utan handlar om mindre siffror, men där vi ändå kan visa att vi har fått någonting utav det genom att vi kan bygga, vi kan läka samman staden. Det tror jag är en väldigt realistisk tidsplan och ett sätt att få det här finansierat. För själva HF-förbindelsen kan bära landanslutningar. Det vet vi eftersom Öresundsbron har gjort det till exempel. HF-förbindelser, det ska jag bara säga, det är anslutningen. En fast förbindelse mellan Helsingborg och Helsingör. Jag tror också att det blir ett beslut kring en fast förbindelse nästa mandatperiod. Jag hoppas ju på att vi byter en regering, och då är det mycket lättare, för vi har ju tagit ett beslut i vårt parti om att bygga en sån, och då skulle vi också kunna ha med Södertunneln i det paketet naturligtvis. Men oavsett det så behöver vi påbörja en diskussion under nästa mandatperiod vad vi gör med övergången från Söder till det nya H+-området, den integrationen däremellan. Och där har Moderaterna en idé. De vill nu, istället för att gräva ner tunneln där, så vill de utreda om det går att bygga över järnvägen istället. Mm. Det låter inte det som en smidigare, billigare och enklare lösning, Mikael Skog? Nej, alltså vi bygger ju barriärer då naturligtvis om vi ska bygga hus på den sträckan. Alltså då kommer vi ju till att sitta fast i lång tid framöver om vi bygger hus på den sträckan. Vi vill ju ha en öppen yta där så vi kan integrera Söder med det nya H+-området. Peter Dansson? Det var inte riktigt korrekt tolkning, för du sa att istället för gräva ner, det sa vi inte, utan vi sa att vi vill titta nu på ett antal saker. Vi vill titta på kopplingarna mellan nya uppgångarna från knutpunkten, alltså Helsingborg södra, upp mot campus, upp mot Söder. Det vill vi göra. Och sen i det uppdraget vill vi också titta på möjligheterna då att kanske bygga över Malmöleden och järnvägsspåren istället. Det behöver inte i sig hindra en nedgrävning av tunneln sen, utan skulle då kanske kunna vara ett sätt att komma snabbare fram och få länkar över Malmöleden och järnvägen. Frågan är bara om det liksom går rent finansieringsmässigt, för det är lite dyrare att bygga över den typen av infrastruktur. Men man gör ju det i många andra större städer i alla fall. Så att vi tycker det är värt att titta på det. Men det är inte som ett alternativ helt och hållet till Södertunneln. För jag tror precis som Mikael att vi måste titta på många olika lösningar. Och det Södertunnelprojekt som var framme för beslut för ett tag sedan kommer sannolikt aldrig att genomföras, för det blir en annan variant av det i så fall. Mm. Nu ska vi ha en snabb fråga. Okay. Är ni redo med skyltarna här? Ja, här? Vi har gett politikerna 3 skyltar. Ja, nej eller vet ej. Och det ska de då svara med hjälp av. Det är läsare som har bett oss att ta upp den här frågan, och den handlar om hemlösheten. De är oroliga för vad som ska hända när hemlösas hus ska läggas ner. Så kan ni garantera att alla som vill får tak över huvudet? Ja, här var de helt eniga. Hur kan du vara så säker på det, Peter Danielsson? Jo, för att vi har dels har vi en skyldighet att tillhandahålla tak över huvudet för alla som vill enligt socialtjänstlagen. Och dels så har vi väldigt tydliga direktiv både från oss, kommunledningen, men även från Socialdemokraterna, hela ledningen i kommunen, att vi ska erbjuda det. Men vi har ju de facto hemlösa idag. I januari räknades de till 122. Det är till och med en ökning mot tidigare. Men det finns alla som vill ha tak över huvudet kan erbjudas det. Alltså vi har ju till och med folk som bor på vandrarhem och hotell ibland. Så att det uppdraget finns hos våra sociala myndigheter. Hur kan du vara så säker på att alla hemlösa får tak över huvudet? De som vill?
Alltså den planeringen som socialnämnden har gjort och den intentionen som de har nu, där de tydligt går in och markerar att det här är kommunens ansvar. Vi kan inte lämna över det här till frivilliginsatser och föreningar, utan det är faktiskt kommunen som ska ta ansvar för det och jobba målmedvetet med det. Det är en garanti för mig att det kommer till att bli på det sättet. Skolan är ett viktigt område för båda de här partierna. Den ligger högt på bådas valagenda, kan man säga. Men HDs egen granskning visar att klyftorna mellan skolorna i stan inte bara består utan dessutom ökar. Låt mig ta ett par exempel. Nästan alla elever som lämnar nian i Laröd har behörighet till gymnasiet. Så är det inte på till exempel Dalhem. Där är det tvärtom färre och färre som har den behörigheten. Mikael Skog, i ert valprogram så säger ni att ni vill ha en effektivare resursfördelning mellan skolorna. På vilket sätt skulle det göra någonting bättre? Mm. Alltså det är bara ett förslag som vi har, där vi säger att vi måste fördela de resurserna vi har till skolan efter de skiftande behov som finns. Och det är ju ett sätt då att ge mer resurser till en skola som behöver mer resurser för att klara sitt uppdrag. Och det är ju, i det med resurser så är det ju liksom mycket kring lärare och vuxna i skolan, lärare och vuxna i skolan. Men det kan också vara ett sånt förslag som vi har ju haft i våra budgetar tidigare, med att vi premierar de lärarna lönemässigt som vill jobba i de områdena där det är lite mer utmaningar och lite tuffare utmaningar. Och på det sättet så tycker vi att det kan hjälpa till att lyfta också de eleverna i de områdena. Vad säger du om det, Peter? Mm. Ja, här är vi ganska överens. Vi har det som kallas uppbyggande medel. Där är en bra bit över 100 miljoner som just är pengar som fördelas till skolor där man har större behov och också större utmaningar. Sen delar jag också uppfattningen att det allra viktigaste är inte pengar. Vi ser i Malmö skolor där man har hällt in massor av pengar i problemskolor och det har inte gett jättebra resultat. Jag tror att lärarna är helt avgörande. Att se till att skickliga pedagoger finns på de skolor där utmaningarna är lite större. Och jag kan tänka mig att man ska utlysa särskilda förstelärartjänster och så på de skolorna för att locka just duktiga lärare till de skolor som har större utmaningar. Vi har ju en del goda exempel. Vi har Drottninghögskolan som har en väldigt hög andel utomnordiska elever där man förbättrade sig i de nationella proven med svenska. Så bra som man har 100% godkända i svenska på en skola där väldigt, väldigt många då inte är svenskar i från börd, så att säga. Och det har ju väckt uppmärksamhet. Till och med Larods skolor som ni nämnde kom till Drottninghög för att hur gjorde ni egentligen? Och så, och det handlar ju om pedagoger som brinner för sitt jobb och som är engagerade och väldigt duktiga på att lära ut. Så jag tror just lärarna är en nyckelfaktor i att lyfta skolor där utmaningarna är större. För det hänger ihop med de sociala problemen naturligtvis. Mm. Men jag ser ju fram emot den diskussionen då, Peter, om du håller med oss, att vi kan premiera de lärarna i de områdena lönemässigt också. För den diskussionen som ni har haft tidigare är ju att ni ska premiera de bästa lärarna oavsett var de jobbar. Vi vill ju rikta in de resurserna i de områdena där det är största utmaningar. Mm. Så att när du säger nu att du är med på det, så ser jag fram emot den diskussionen jättebra. Sen vill jag också säga det att hade det inte varit för oss och Folkpartiet att vi hade drivit på i Helsingborg, så hade vi ju aldrig fått in så mycket pengar i skolan i Helsingborg inför det här året, som har hjälpt till naturligtvis. Pengar är inte allt, jag håller med om det, men det hjälper ju till på olika sätt. Och tack vare att vi har drivit på och velat lägga mer pengar, och Folkpartiet också till och med hotat om skatt, så gick ni ju med på det, att sätta in mer pengar i skolan. Och det ska vi ju tacka så mycket för nu. Det är ju glädjande att vi kan göra dig glad, men du försöker ju, det är naturligtvis din agenda, försöka få det som att det var Socialdemokraterna som fick oss att satsa på skolan. Vi har hela tiden varit väldigt tydliga med att för oss är det viktigt med ett ansvarstagande för ekonomin och ett helhetsperspektiv. Mm. Men skolan har alltid varit högst upp på vår prioriteringslista. Så fort vi har haft reformutrymme så har vi tillfört skolan mer resurser. Men kanske viktigast av allt så har vi fokuserat på kunskap. Se till så att man tidigt följer upp vad eleverna lär sig. Redan efter årskurs 1 ska alla kunna läsa och skriva. Efter årskurs 2 ska man kunna räkna. Det har ni varit emot, kunskapsomdömen och så. Det har man liksom inte gillat. Vi har också varit väldigt tydliga med att det ska vara en trygg miljö i skolorna. Infört Olveus, som är då en antimobbningmodell som minskat mobbningen med 35%. Mm. Och det är jättebetydelsefullt även för inlärning. Eftersom vem kan sitta och lära sig ett mattetal när man är orolig för att bli mobbad på rasten? Och där brukar ju ni också vara lite skeptiska och tycka att det där har vi tryckt på uppifrån. Men det tycker vi är jätteviktigt för skolans resultat. Men Peter, om vi går tillbaka till Dalhemskolan och det ser
ungefär så ut på fler skolor än Dalhemsskolan, så är det ungefär 11% färre som klarar behörighet till gymnasiet idag jämfört med 2006 när ni kom till makten första gången. Varför har ni inte lyckats bättre? Jag ska säga på totalen så ser det ut så att resultaten har blivit bättre, en successiv förbättring. Men det man ska veta att bakom de här siffrorna så ligger ju en ganska tung social problematik. Också en rätt kraftig invandring till Helsingborg. De senaste åren så har nästan 50% av vår befolkningsökning bestått av människor som kommit hit flytt från andra delar av världen. Och det är klart att det också spelar roll. Det är en förklaring, men det är ingen ursäkt. Vi behöver jobba ännu tuffare. Men jag tycker att vi är på rätt väg. Drottninghögskolans resultat när det gäller svenska är ett gott exempel på det. Och jag tror att det kommer att ge resultat i de kullar som kommer att gå ut om några år. När man lyssnar på er här nu också just kring skolan, det är ju den stora delen av kommunens budget. Mm. Nära hälften av pengarna går dit, över 2,5 miljarder kronor årligen. Och i den här debatten, ni hörde, tänder inte till riktigt, utan ni står ganska nära varandra i de flesta frågorna, det är vissa detaljer där. Och när vi tittar på era valmanifest också, så har vi svårt att hitta de dramatiska skillnaderna. Mm. Är det så enkelt att ni är så pass mycket överens i Helsingborg? Alltså jag tror att den mest dramatiska skillnaden när det gäller skolområdet är ju på det centrala planet, alltså politiken i riksdagen. För där skiljer vi oss åt rätt så rejält. Men jag kan ju se ett antal områden i Helsingborg när det gäller skolpolitiken där vi skiljer oss åt. Och Peter nämnde ju ett här kring en metod när det gäller mobbing. Vi har ju sagt från vår sida att vi tycker att låt professionen vara profession och få möjlighet att hitta de modeller och de arbetssätt som man känner är rätt på den skolan. Och då ingår ju naturligtvis en mobbingmodell i det också. Så vi vill ju släppa fram de kreativa krafterna på skolan, på enheten mer. Och låta dem få vara profession och inte så styrda uppifrån. Och det tror man kan göra rätt mycket lokalt. Och sen har det varit resurserna naturligtvis. Lärarlönerna då, att premiera lärare som vill jobba i de här områdena. Här kan ni vara överens nu. Ja, men det återstår att se. Vi har ett budgetsammanträde snart som vi får se. Men alltså det är ju sant. Det är inte inom skolan som de allra största stridszonerna står. Socialdemokraterna har ju närmat sig oss ganska tydligt även på riksplanet i sin syn på kunskap och skolpolitik. Det håller du med om. Men däremot så den stora striden står ju snarare omkring hur vi skapar jobb, välstånd. Det är där vi har vår stora konflikt i det här valet. Vi får väl se när vi går in i valrörelsens slutskede vad väljarna tycker om vem som närmar sig vad när det gäller mindre klasser och specialpedagoger och läxhjälp. Vem som kommer de förslagen först. För det kommer väljarna till att säga naturligtvis. Ja, vi återkommer till jobben. En skolfråga till. Moderaterna vill att elever och föräldrar ska vara med och utvärdera lärare och rektorer. Är det en bra idé, Mikael Skog? Alltså jag tycker att eleverna ska ha en stor möjlighet att påverka sin situation i skolan. Att gå så långt har vi inte diskuterat. Men däremot har vi ju att vi tycker att eleverna ska, alltså man ska ge möjlighet för en stor dos av elevdemokrati och medinflytande på skolorna. Så det är väl det vi trycker på naturligtvis. Hur vill ni göra det rent konkret? Nej, men det är ju de formerna som finns ute på skolorna och utveckla dem också. Och det är för elever och lärare som vi säger då, att låta professionen få jobba med det på enheten. Det kan se olika ut. Men att stärka deras möjlighet till inflytande i undervisningsmodell, situationer och skoltiden överhuvudtaget, det är det som vi är ute efter. Sen kan man säkert hitta lite olika arbetssätt på skolorna på det. Mm. Ett av skolans kanske största problem har varit just att man inte har vågat utvärdera tillräckligt mycket. Och det handlar om egentligen alla olika delar. Det handlar om att våga utvärdera eleven. Där har ju vänsterkanten varit väldigt skeptiska länge mot betyg, kunskapsomdömen. Så inte vågat säga att vi går in och tittar tidigt och ser hur funkar det här egentligen, hur går det för Kalle eller Lisa, och sen sätter man in resurser i tid. Det har varit ett problem, det har blivit bättre nu under alliansregeringen och vårt styre här. Vi har kunskapsomdömer från årskurs 1 och betyg tidigare så att man just kan sätta in resurser i rätt tid. Sen är det ju då lärarna också. Det har varit lite tabu att utvärdera lärarnas skicklighet och förmågor. Det visar sig i forskning att om lärare i lärarlag vågar filma sig själva i undervisningssituationen och sen diskutera det med sina kollegor, så är det enorma förbättringar av pedagogiken. Så det finns en del att göra där i just de grupperingarna också. Där tror jag att elever och föräldrar kan vara med. Jag har träffat några förstelärare som är väldigt engagerade och de säger att vi slutar alltid varje lektion med att säga, ja, hur var den här lektionen då?
vad var bra, vad var mindre bra, och så får eleverna ge feedback. Där fattar vi inte alls, där var det för långrandig och så. Och sen den sista delen då som man inte ska glömma, det är ju skolledarna. Att de också måste utvärderas. Hur är resultaten på skolan? Varför går det i fel riktning? Hur sköter ni ert jobb? Vill du se den här utvärderingen också? Nej, men vi har ju en styrmodell i Helsingborg som man kan titta på hur man uppnår målen ute på skolorna om man ska utvärdera skolledarna. Det är väl ingen konstighet, kan man väl använda den modellen. Alltså, vi har inte diskuterat det här förslaget något nämnvärt, utan vad vi säger är att vi vill öka elevernas inflytande och demokrati i skolan. Om det är ett sånt sätt då att göra de utvärderingarna, det kan jag inte svara på idag. Då tar vi en snabb fråga på det. Idag betalar helsingborgarna 20 kronor och 21 öre för varje intjänad hundralapp i skatt till kommunen. Ska kommunalskatten vara oförändrad? Jag svarar båda ja. Ja, och det förvånar mig lite att du svarar ja. För att sänka skatten brukar ju vara en av era absoluta hjärtefrågor. Så det här får du förklara. Mm. Ja, man kan väl säga som så att vi har en ambition att inte ta ut mer skatt av helsingborgarna än det som behövs. Läget som det är just nu så gör vi bedömningen att det inte finns utrymme att sänka kommunalskatten. Men vi ser inte heller några behov att höja den. I den budget som vi presenterade nu för en vecka sedan så hade vi ganska gott om reformutrymme. Vi kunde lägga 162 nya miljoner till skolan till exempel. Och totalt sett så ökade budgeten med närmare en kvarts miljard, eller över en kvarts miljard faktiskt. Så att läget är ganska gott ställt i Helsingborgs ekonomi just nu. Och då finns det inga anledningar att lägga på mer skatt på helsingborgarna. Mm. Vad skulle få dig att ändra detta ja till oförändrad skatt till ja till höjd skatt till exempel? Ja, så vad vi har sagt är ju att vi har en god ekonomi i Helsingborg. Vi vill naturligtvis göra satsningar. Det är ju inte, vad heter det, konstigt, utan det vill vi. Vi vill någonting med Helsingborg och det kommer att kosta pengar naturligtvis. Men vi vill pröva möjligheten att effektivisera verksamheten, göra omprioriteringar innan vi tar en diskussion om att höja skatten. Så har vi sagt. Mm. Flyktingar och segregation. Helsingborg tar sedan 5 år inte emot flyktingar den officiella vägen längre. Staden bröt då sitt avtal med Migrationsverket. Det finns ett undantag idag. Helsingborg tar emot en del ensamkommande flyktingbarn. Nu vill Socialdemokraterna att Helsingborg åter börjar ta emot flyktingar. Men Moderaterna står fast vid sitt nej. Bör inte alla kommuner ta sitt ansvar, Peter Danielsson? Jo, det tycker jag, och det gör också Helsingborg. Låt mig återkomma till det om en liten stund. Men det viktigaste är väl att säga först att vi vill att Helsingborg ska vara en öppen stad som är välkomnande för alla. Och jag tror det är bra med mångfald av människor från olika bakgrunder, olika religioner och olika etnicitet. Och vi har under de senaste åren ökat inslaget av människor med utländsk bakgrund i Helsingborg. Vi är idag runt 28% av helsingborgarna som har en annan härkomst. Och i grunden är det bra. Det skapar kraft och dynamik. Men samtidigt så är det också viktigt att säga att vi kan inte blunda för de utmaningar som kommer när väldigt många människor kommer från andra länder till Helsingborg. Utmaningar som handlar om att hitta arbete till människor, hitta bostad till människor och vår stadsdelsutveckling. Vi ser ju att framförallt miljonprogramsområdena fylls på, där man bor tätare och tätare och det skapas en problematik i de områdena av social karaktär. Och det vi har sagt då är att ja, Helsingborg ska ta ansvar, och man kan säga att vi har av 4 möjliga sätt att ta emot människor från andra länder så har vi 3 öppna. Vi har ett avtal som du nämnde med mottagande av ensamkommande barn och ungdomar. Vi har också en EBO-inflyttning, alltså eget boende. Man får lov att bosätta sig var man vill när man kommer till Sverige. Och vi har en prognos på ungefär 500 inflyttande i år via den här eget boende. Så att det är 2. Och sen då den tredje, det är att Migrationsverket har ett tillfälligt anläggningsboende också här på Rå, som vi också jobbar med och stöttar, och där barnen därför får gå i skolan och så i Helsingborg naturligtvis. Givet de åtagandena, det ansvarstagandet, och givet den situation vi har med bostadsbrist och brist på arbeten, många står utanför, så menar vi att då kan vi inte med gott samvete teckna ett vuxenavtal också och säga att kom hit till Helsingborg, här kan vi ta emot och skapa bra förutsättningar för er. Det vore inte schysst, och vi tycker att vi bör jobba med dem som vi har här i Helsingborg sedan tidigare. Det var mycket på en gång där, Mikael. Om vi börjar med bostadsfrågan, hur skulle du kunna lösa bostadsfrågan för fler flyktingar?
Ja, alltså det är ju att fortsätta naturligtvis med det arbetet som vi har påbörjat med att försöka bygga fler bostäder naturligtvis. Det är ju grunden för det. Men jag skulle vilja börja på ett annat sätt, även om du frågar. Jag. Men jag måste reda ut det först. Räcker det med det planerade bostadsbyggandet? Nej, det gör det ju inte. Utan här är ju ett jättestort problem, och det vet ju Mikael Skog också. Vi har ett jättestort problem med vårt bostadssociala program redan idag. Och det här, det är klart 500 som flyttar hit på EBO, och utöver det då tar emot, jag vet inte hur många ni tänker er från ES. Det hade skapat stora problem och spänningar både för bostadsmarknaden, arbetsmarknaden och också för skolan. Mm. Du får fortsätta nu, Mikael. Nej, men alltså med det resonemanget som Peter har, han säger att vi är ansvarstagande i Helsingborg, alltså, så skulle man ju mycket väl kunna teckna ett avtal naturligtvis, så få lite ordning och reda och se, så, för då vet man ju hur många som kommer hit varje år. Va? Alltså nu vet vi ju inte det riktigt när vi har de här lösa situationerna, så att ett avtal hade ju skapat en bättre ordning och reda. Det här med bostäder, alltså vi vill ju att vi ska bygga fler. Vi har en målsättning i den här stan på 700 lägenheter. Och vi vill ju öka upp det egentligen. Så det är ju bara liksom att sätta igång och bygga för att liksom fixa det här med, även för flyktingar. Va? Så att, och det är ju det här med, många känner ju att det behövs någon energi i Helsingborg och det behövs en nystart. Och med det så kommer ju också naturligtvis att folk vill, eller företag vill investera här. Bostadsföretag vill investera i Helsingborg. Och då blir det också fler bostäder. Peter Danielsson log högt kan man säga där. Alltså det var flera saker här som jag tycker är lite anmärkningsvärda. Det första är att vi får ordning och reda via ett avtal med Migrationsverket. Vi hade ju fått de 500 via EBO i alla fall till Helsingborg. Och sen hade vi då fått ytterligare det antal som ni då hade tecknat. Så att det blir lite missvisande att påstå att vi skulle få ordning och reda i och veta hur många som kommer. För EBO kan vi aldrig styra. Sen det andra. Vad säger de om detta med EBO? EBO är alltså de som flyktingar som kommer hit och själva på egen hand fixar. Men det jag tänkte på när jag svarade så, det var ju det som händer ute på råcamping. Alltså vi vet ju inte riktigt från gång till gång hur många som kommer, men reglerar man det i ett avtal så vet vi ju, och då kan vi planera utifrån det att det är kanske då 100 som kommer per år. Men nu blir det ju lite olika och det är svårt att planera utifrån det. Bara som replik på det vet vi inte heller. För Östra Göinge är ett gott exempel på det. De tecknade ett flyktingavtal och sen så placerar man ändå ett anläggningsboende likt det på rå i Östra Göinge då. Så att, men det är bostadsbyggande så är det ju intressant hur Mikael Skog tänker sig lösa det. Just nu så byggs, förra året startades 22% av alla bostäder som startades i Skåne just i Helsingborg. Och vi är 10% av befolkningen, så det startas väldigt mycket här nu. Vi har ett Helsingborg som bygger så mycket som de bara klarar. Och du vet ju att det är ansträngt för deras ekonomi att bygga så mycket. Så det är lite intressant att höra hur du skulle få det att kunna byggas mer och på vilket sätt. Du säger att det ska bli en ny start. Kan du svara på det? Alltså jag träffar väldigt många bostadsföretag, arkitekter och andra som säger att det måste hända någonting med Helsingborg för att vi ska investera här. Och det de pratar om då, det är ju att Södertunneln inte kom igång. De pratar om att H+-området har stått stilla väldigt länge och att vi inte har fått någon islossning när det gäller den fasta förbindelsen över till Danmark och lite annat. Och i de diskussionerna så tror jag att hade vi fått lite hjälp av de infrastrukturprojekten som vi pratar om då, en Södertunnel och bostadsbyggande och kontorsbyggande nere i H+-området om fast förbindelse, så tror jag att man hade vågat satsa ännu mer på Helsingborg. Men där har vi ju inga skiljelinjer alls. Du och jag har fattat alla de besluten fullständigt av axel mot axel. Och då kan vi lämna det. Vi pausade Södertunneln och så. Så att där, och du vet ju själv hur att H+ är kanske det mest komplicerade projektet, men där vi nu kommer gå fram med en första detaljplan här och som kommer i augusti på samråd, vilket jag är jätteglad för. 300 nya bostäder där ute. Vi är en liten bit ifrån flyktingar. Vi är inte riktigt överens när det gäller fasta förbindelsen, för där har vi ett beslut i vårt parti. Men det är ju lätt att ha beslut i partiet när man är i opposition. Göran Persson var här 3 gånger och sa att du skulle bygga en fast förbindelse när han var statsminister och gjorde inte ett dugg. Så att, vi får väl se om det skulle bli något. Du har haft 8 år på dig med regeringen att få till stånd ett beslut och du har inte lyckats. Men du är medveten om att för att få en fast förbindelse på plats så krävs danskarnas med till detta. Och just nu är det största problemet. Nu är vi ännu längre från integrationsfrågan. Men jag måste få svara på. Absolut. Han vet ju detta egentligen, men han vill gärna klistra det på mig. Om vi knyter upp detta lite grann så handlar det om att ni vill att Helsingborg ska skriva avtal med Migrationsverket igen. Peter Danielsson hänvisar till att det är många flyktingar som flyttar hit ändå. Prognosen var 500 i år, sa han. Exakt. Är det då
sannolikt realistiskt att kunna ta emot fler än så idag? Ja, det tycker jag. Jag tycker att vi ska bidra, Helsingborg ska bidra precis som andra kommuner gör. Det är ju ett solidariskt tänkande. Och det här är ju ett solidariskt tänkande som borde finnas mer än i Helsingborg. I Europa, i Sverige och då i kommunerna så att säga. Hur många så det kan är utgångspunkten. Alltså vi har ju haft med ett avtal på mellan 100 och 150. Och var vi landar exakt nu i den här budgeten, det kan jag inte svara på för vi har inte tagit ställning till det än. Men det är där det ligger ungefär, cirka 100. För barn som en anslutning till det säger det att vi tar ju vårt ansvar via att ta emot via EBO-systemet. Så att räknar man hur mycket Helsingborg har tagit emot och tagit ansvar så är det ganska mycket. Ungefär 50% av vår befolkningsökning sedan 2000. Så att man kan inte säga att Helsingborg inte tar ansvar och vi jobbar väldigt aktivt med de här frågorna. Jag säger inte det heller. Nej. Jag säger att vi skulle kunna göra mer. Vi skulle kunna vara lite mer solidariska. Då går vi vidare. Ja. Moderaterna brukar, som Peter Danielsson sa här tidigare, peka på att Helsingborg först måste hjälpa de flyktingar som redan är här. Och ni brukar också peka på att hälften av de hushåll som har försörjningsstöd, alltså socialbidrag, är utomnordiska hushåll. Vad säger du om det, Mikael Skog, de siffrorna? Ja, nej, men det är väl siffror som stämmer naturligtvis. Vad tänker du på? Jag tänker på din kommentar till att Moderaterna tycker att man ska hjälpa dem först, de som redan är här. Ja, men vi kan väl göra både och. Alltså, det är det som är utgångspunkten i vårt resonemang. Ju, att vi, självklart ska vi kunna hjälpa dem som är här och har kommit hit och sen skulle vi kunna hjälpa ytterligare några. Mm. Men samtidigt, Peter Danielsson, det är ju många som behöver hjälp. Hur kommer det sig att ni inte har lyckats bättre med integrationen? För ni har haft 8 år på er och fortfarande ser det ut så här. Jag kan säga att den allra viktigaste saken för att få människor integrerade, det är ju jobb, att skapa arbetstillfällen. Och som ni vet så från 2008 så har det varit en ganska långvarig global lågkonjunktur. Sverige har klarat sig bättre än de flesta andra europeiska länder i det. Helsingborg har klarat sig bra. Vi har haft 4200 jobb lite drygt mellan 2006 och 2012, nya jobb som har skapats netto i Helsingborg. Men det är klart att vi skulle behövt ytterligare för att klara att få alla som kommer till Sverige in på arbetsmarknaden. Och vi ser ju väldigt tydligt också att det är de grupper som inte har erfarenheter av arbetsmarknaden som har svårt att ta sig in. Och det är unga och de som då kommer från andra länder. De har en ganska lång resa för att ta sig in. Sen skulle jag vilja påstå att vi har gjort väldigt många insatser här som vi också uppmärksammade för både svenska för invandrare och vi jobbat med modeller för där man får välja nivåer och där man får själv välja utförare. Vi har jobbat med kvinnor, invandrarkvinnor, med barnpassning i bostadsområdena så att man kan påbörja sin svensk undervisning redan under sin föräldraledighet. Vi har jobbat med Ester som är ett projekt för att få invandrarkvinnor att starta företag. Så att det är mycket sånt som har varit uppmärksammat. Men ändå är resultatet som det är. Ja, men det är ju det vi försöker säga också. Mm. Att när vi tar emot väldigt många i ett läge där det är tufft på arbetsmarknaden så blir det svårt att få ut människor i arbete och få bra boendelösningar och få bra stadsdelsutveckling. Sen jobbar vi intensivt med de här frågorna och sannolikt hade det sett ännu värre ut om vi inte hade gjort alla de insatser som vi faktiskt har gjort under de här åren. Kan du nämna någon insats som ni skulle ha gjort under det här skedet? För att få bättre resultat. När det gäller flyktingarna. Ja, så vi har ju lagt 45 konkreta förslag i fullmäktige när det gäller att få fler i jobb och få fler i arbete. Så självklart hade vi gjort ännu mer. Jag vet inte om jag ska rabbla upp alla, men det är ju det handlar om. Att stimulera så att efterfrågan ökar så fler får arbete. Och det hjälper ju också de som kommer hit från andra länder och som är tvingade att fly från ett annat land som vi ska hjälpa. Och då handlar det om att vi i lokalpolitiken också tar vårt ansvar och försöker skapa jobb. Vi kommer väldigt snart att prata mer om jobb. Först en liten snabb fråga. Och det finns ett förslag att bygga ett stort parkeringsgarage i Landborgen under Rosenträdgården som ligger vid gamla Nikolajskolan. Vad säger ni? Ja eller nej till att ha ett parkeringsgarage där? Aha, här är det Mikaels svar som förvånar lite. Vet dig, när ska du sätta ner foten i den frågan? Ja, när det kommer ett förslag. Vad vi har sett är lite viljeyttringar på något sätt. Det behöver ju utredas och det behöver tas fram kostnadskalkyler och annat. Och fram till det så har vi inte tagit någon ställning och vi tar inte ställning heller förrän vi ser det.
Så du har inga synpunkter på själva idén att gräva sig in i landborgen? Men det var inte det som var frågan ju. Nej, men det är en följdfråga. Jo, nej, men alltså, vi ska självklart titta på det här seriöst när det kommer fram. Självklart. Ja, och jag svarade med på idén. Jag tror det är väldigt viktigt att Helsingborg som stad ser till att det finns tillgänglighet till centrum för bilar på ett smidigt sätt. Gärna då matat österifrån. Vi har byggt den nya stadsmotorvägen öster om stan. Och sen finns det matarvägar in till stan så att man kan få ut just genomfartstrafik och mata in stan österifrån istället. Och då är det ju väldigt bra om man kan komma till ett fräscht nytt garage där man sen kan gå ut mitt i city. Och när det sen är på plats så kan man också diskutera hur man kan göra delar av stan mindre bilberoende så att säga. Vad skulle få er att säga nej till detta parkeringsgarage? Alltså där är ju historiska värden i landborgen, men det är klart det behöver inte visa nej för det brukar ju länsstyrelsen göra så, men det är klart att det finns ju värden i området som kanske man måste titta på. Gillar helsingborgarna ha ett garage där? Alltså det är väl mer så jag tänker. Men kan jag säga det att man har ju redan, det är inte så att det bara är en lös idé, utan man har ju gjort en förstudie kring det och tittat både på arkeologi och lite grann på landborgen, och bedömningen är ju att i det läget just rakt ner under Rosenträdgården så ska man kunna komma fram. Sen naturligtvis måste man ju djuploda i det. Sen är ju tanken också att det ska vara en koppling för cykel och gångtrafik ner också. Idag är det ju lite besvärligt att ta sig med cykel ner, måste ut på sidorna och det är backigt och så. Så vi tror att det kan bidra till mer cykel och gång ner också till city. Och det kommer att bli väldigt, det ska bli väldigt ljust och trevligt med mycket ljusgångspartier och dessutom en väldigt trevlig bildplats där man plockar bort bilarna då. Ni får titta på bilderna, den är väldigt trevlig. Peter Donsson verkar ganska tänd på den här idén. Jag tycker den hjälper. Jag har en sista fråga till dig på det här. Om du får makten efter valet, fortsätter du driva den här idén? Självklart så fortsätter vi att undersöka möjligheten och göra som vi brukar naturligtvis. Gå ut på samråd och annat och fråga helsingborgarna vad de tycker. Med utgångspunkt ifrån att vi måste ju ta något ställningstagande först naturligtvis. Men om det är så att vi landar i att det är ett bra förslag och vi känner att det här är bra för Helsingborg, så absolut kan jag tänka mig att driva det. Okej, okay. Det blir inte papperskorgen direkt? Nej, det blir det inte. Okay. Vilken fråga blir den viktigaste i kommunvalet? Det fick stadens toppolitiker svara på i HD i höstas, exakt ett år före valet. Jobben, sa Peter Danielsson. Jobben, sa Mikael Skog. Och nu, 104 dagar före valet, så säger också Mikael Skog att jobben och synen på full sysselsättning är den fråga som skiljer Moderaterna och Socialdemokraterna mest åt. Hur menar du, Mikael Skog? Alltså jag har ju då det perspektivet 4 år tillbaka här i opposition där jag ser att vi skiljer oss väldigt när det gäller den politiska viljan egentligen. Alltså vi har haft hur många tillfällen som helst att diskutera ungdomsarbetslöshet och arbetslöshet, men vi har till och med ställt in kommunfullmäktige sammanträden. Vi har inte gjort tillräckligt när det gäller den politiska viljan. Där skiljer vi oss åt. När det gäller aktiviteter, förslag som vi har kommit med, så har Moderaterna konstant sagt nej till alla de förslagen. Och det kan inte vara på det sättet att alla de timmarna vi har lagt ner på alla de förslagen bara är att slå in öppna dörrar, för så är det inte. Det är väldigt, väldigt många konkreta exempel som skulle kunna generera jobb både kortsiktigt och långsiktigt. Så därför tycker jag att detta är den frågan som skiljer oss mest åt egentligen i Helsingborg. Det är viljan i att lösa den här situationen. Vad säger du om den salvan, Peter? Då? Ja, jag står här och ler lite grann, för att vi har verkligen haft detta som vår topprioritet, den här frågan. För vi vet att jobb är den viktigaste nyckeln till att lösa utanförskap. Vi vet också att jobb är det som gör att vi kan finansiera skolan och vården framöver. Och dessutom är det för människan, egenmakten och känslan av att vara behövd jätteviktigt. Och när Mikael då säger att vi inte har tillräcklig vilja, så tycker jag nästan det är en förolämpning. Jag kan rada upp listvis vad vi har gjort i allt från att satsa på utbildning, för att satsa på bra företagsklimat, satsa på campus, satsa på kreativa mötesplatser, locka hit olika former av etableringar. Vi har jobbat med sociala dimensionen i upphandlingar, vi har jobbat med att staden ska anställa unga, vi har jobbat med offentligt skyddade anställningar, vi har jobbat med lärlingar,
belöningssystem, validering och så vidare och så vidare. Långa, långa, långa rader. Hur går det med resultatet? Sen hänvisar ju då Mikael Skog till sina motioner som han har lagt, och det har han förvisso gjort, och vi välkomnar att Socialdemokraterna har börjat prata jobb istället för bidrag. Men om man läser motionerna så ser vi ju liksom att ett återkommande tema är att vi ska utreda, uppmana, förstärka, matcha, ta fram åtgärdsplaner. Det är väldigt mycket slå in öppna dörrar. Eller som nu senast, nu fick ni igenom en att-sats med Sverigedemokraterna om att vi ska fortsätta satsa på miljö och klimatteknik, tror jag det var. Och det gör vi ju redan inom NSR. Men det är den typen av kraftfulla åtgärder som Mikael Skog föreslår. Mm. Och så kan du nämna också att vi har lagt 30 miljoner extra i vårt budgetalternativ under två budgetar tillbaka för att lösa ungdomsarbetslösheten och försöka komma så nära som möjligt att halvera ungdomsarbetslösheten. Vi har lagt pengar, konkreta förslag på hur vi ska komma till rätta med detta. Och det är inom turismnäringen, det är inom innovationsområdet, det är för ungdomar och så vidare. Och vi vill också att kommunen ska ta sitt ansvar och bidra till detta. Och vi la ett förslag om att kommunen skulle anställa ungdomar ena året. Det hände ingenting, ni sa nej. Ett år senare kom det tillbaka ett likadant förslag där ni tyckte jo, det här är väl okej, men vi satsar bara 10 miljoner och vi ville satsa 30 miljoner. Två invändningar där. Den första då kring det här med 30 och 10. Jag förstår att ni som tittar blir lite förvirrade kanske, men skiljelinjen där är ganska tydlig. Socialdemokraterna säger att vi ska anställa ungdomar för 30 miljoner. Liksom, det ska vara in i vår verksamhet. Egentligen oberoende av om de behövs eller ej. Vi säger att förvaltningarna, alla våra olika verksamheter ska gå igenom och se, är här några behov av att anställa? Och så ska man anställa upp till 10 miljoner som vi har tak på då, unga människor. Och man landar nog någonstans under knappt 100 kommer man landa in i förmodligen. Sen är det intressant att Mikael Skog pratar om turistsatsningar. För när det kommer till konkreta förslag som faktiskt skapar arbetstillfällen här, som till exempel utbyggnaden av Talassa, som handlar om arbetstillfällen i Helsingborg, då säger Socialdemokraterna nej. Så att turistinnovationsråd går bra, men när det handlar om konkreta arbeten säger man nej. Det är du Talassa där först bara. Varför sa ni nej till det? Alltså, vi är rädda om Polsjö Skog. Vi sa inte nej till den här etableringen. Vi sa nej till att sälja området. Har du rätt ut det? Fast det har ingenting med Polsjö Skog att göra. Det är, det är en befintlig byggnad som ligger i anslutning till. Alltså bakgrunden till att de här två, säger man nej. Bakgrunden till att de här två politikerna nu börjar diskutera siffror som 30 miljoner och 10 miljoner, det beror på att var femte ung helsingborgare är arbetslös. Både Socialdemokraterna och Moderaterna är eniga om att kommunen ska öppna sin dörr och anställa fler unga arbetslösa under ett år. De är däremot inte eniga om antalet jobb. Där vill Socialdemokraterna alltså satsa 30 miljoner, medan Moderaterna vill satsa max 10 miljoner. Och det var ju för att ni vill att förvaltningarna ska ta fram jobb. Ni vill inte slå fast ett antal, som du sa. Men skiljelinjen går ju att vi menar att vi ska inte skapa låtsasjobb. Utan vi måste se till att det finns ett verkligt behov och ett riktigt jobb som också kan leda vidare och bli en riktig anställning. Mm. Så att det inte blir som plusjobben, att in och sen ut igen. Och det skiljer oss. Mm. Mikael Skog, jag ska bara ställa en fråga till dig här. Mm. Alltså, ni vill anställa fler. Ni har talat om en ung person per 100 anställda i kommunen, vilket skulle motsvara ungefär 75 ungdomsjobb. Mm. Och det når vi ju. Men finns det verkligen meningsfulla jobb till så många, tycker du? Det är klart det finns. Dessutom så är det så, Peter glömmer ju det, att vi står ju inför en generationsväxling i Helsingborg som gör att det är många ju som lämnar sina jobb i kommunen, och vi behöver fylla på med nya. Och det har ju också SKL, vår intresseorganisation för kommuner, visat på, att det behövs ju väldigt många nya jobb. Och detta är ett ypperligt tillfälle att göra den här generationsväxlingen. Så de här människorna, de här ungdomarna behövs ju. Och det är ett bra sätt att läras upp under en viss tid och sen att de fortsätter sina anställningar när de andra går hem. Jag tycker det är jätteviktigt att påpeka också att det inte är Mikael och jag som kan klara att skapa jobb. Ibland låter det som att politiken kan skapa jobb, utan det allra viktigaste är att se till att företag startas, flyttar hit och växer i Helsingborg. Alltså näringslivsklimatet, det vi gör för att se till att det ska vara enkelt att starta och driva företag här. Och det är något som vi har fokuserat väldigt starkt på den senaste tiden. Också mäter i nöjd kundindex och ser förbättringar. Och vi ligger ju nu som faktiskt den bästa kommunen när det gäller näringslivsklimat bland de kommuner som är ungefär lika stora som oss. Det är jätteviktigt för att se till att nya jobb kommer. Men om vi går tillbaka till att kommunen vill öppna dörren, det vill ni ju båda två. Så var ni väldigt kritiska när Socialdemokraterna la fram det här förslaget.
Ni kallar det för konstgjord andning bland annat. Mm. Nu har ni ju lagt fram ett nästan likadant, även om det skiljer i summor. Hur förklarar du det? Fast återigen då, det var det jag sa tidigare. Vi uppfattade det som att Socialdemokraterna sa att de här pengarna ska användas för anställda oberoende om de behövs eller ej. Det vi har gjort det är att vi vill att man nu ska vara väldigt noggrann med att se om man kan hitta former för att anställa i yrkesintroduktion och de här programmen som finns. Men det måste finnas ett riktigt behov. Så att det inte bara blir någonting som man har en konstgjord andning och sen åker man ut, utan att det här ska kunna leda vidare i riktiga jobb. Och är det så att Mikael Skog har rätt, ja, att det finns en generation, då kommer ju de behoven också att komma fram. Nu ser vi att vi kommer landa någonstans där 75 kanske. Och det blir ungefär en per 100 anställda då. Så att då är vi i den nivån. Vad säger du om det, Mikael? Nej, men alltså det är ju ett sätt med generationsväxlingen som jag sa här tidigare, och det hjälper ju till genom att sätta de här, och det hade ju underlättat för ännu fler ungdomar om man hade så att säga gått på vårt förslag när det gäller 30 miljoner istället för 10. Det hade ju underlättat för ännu fler så att säga. Sen är det ju så att de här, Peter säger ju att det är konstgjorda jobb som inte behöver, jag vet inte om man håller med om det är riktigt i verksamheterna när det kommer ut några extra händer eller extra personal ut i verksamheten som kan hjälpa till på ett vårdboende eller på en förskola. Jag är inte så säker på att de som jobbar där ute tänker så, utan de ser det ju naturligtvis som ett extra tillskott. Och de här personerna kan sen läras upp under tiden och sen kunna ta och fortsätta jobba på de här arbetsplatserna. Fast poängen är ju, och jag tycker du bortser från det helt, är ju att det ska kunna leda till riktiga jobb sen. För både ert förslag och vårt förslag är ju en gångs ett år. Och det vi menar då måste det finnas ett riktigt behov som man sen kan komma in i ordinarie jobb. Och det kan ju inte de här extra händerna bara bli. Det blir inget ordinarie jobb av det. Men nu tänker du ju antingen svart eller vitt. Man kan ju faktiskt tänka både och här. Alltså det kan ju vara så att en del fortsätter och en del går vidare till någonting annat, och de har varit inne och gjort en insats och haft fler händer, fler fötter någonstans. Man kan tänka både och, Peter. Peter berättade tidigare här om näringslivet, hur mycket de arbetar mot det. Vad skiljer er i den frågan? Eller ligger ni på samma linje som Moderaterna? Nej, men alltså det är ju en del av våra förslag som vi har lagt här, att vi måste bli mer aktiva när det gäller näringspolitik och arbetsmarknadspolitik, och att också att vi intresserar oss för det i kommunen. Det har ju varit en statlig uppgift i mångt och mycket med näringspolitik och arbetsmarknadspolitik, och vi ser ju att kommunen har ju absolut en roll att spela när det gäller den lokala närings- och arbetsmarknadspolitiken. Så att en del av de förslagen som vi har lagt, bland annat då med ett innovationsråd, det är ju ett sånt förslag. Där hör vi ju liksom konkretionsnivån. Vad är det egentligen de vill göra? Det är ett innovationsråd som man vill inrätta. Och det är frågan, hur kommer det ge fler jobb? Men alltså någonstans så behöver vi göra mer än en sak, Peter. Alltså du pekar oftast på en sak, antingen är det svart eller vitt. Vi behöver ju göra väldigt, väldigt mycket. Och nu sa jag ett förslag här och så klipper du på det. Alltså vi har ju många, många, så här, vi har 45 olika förslag. Och det kommer ju ett antal fler förslag när det gäller vårt lokalpolitiska handlingsprogram, när det gäller näring- och arbetsmarknadspolitiken. Och som vi kommer till att presentera efterhand. Får vi höra några fler då? Ja, när det gäller klimatomställningen så har vi också lagt förslag på det, att vi ska utöka och öka upp den verksamheten uppe på NSR när det gäller idéparken. Inom turismnäringen har vi också haft förslag på att både sätta mer pengar på att få hit fler företag, men det måste också starta fler företag inom turismnäringen. Nyföretagen går ju ner i Helsingborg. Antal nyföretag inom turismnäringen går ner. Så vi behöver ju fylla på med fler förslag. Och då kan ju ett sånt här innovationsråd eller en inkubator för turismen vara ett sånt led i det, om man vågar utöka uppdraget för kommunen. Men det intressanta är ju när du försöker få det framstå som att vi inte gör någonting, och sen har ni alla de förslagen, de är väldigt diffusa. Och sen när det väl kommer väldigt konkreta förslag, Talassa, bygga om, gör till ett hotell och konferenscenter, då säger man nej. Men du kan ju inte visa på hur mycket jobb det här ger i turismnäringen. Nu hörde vi senast att de ska ju bygga ett långtidshotell på den platsen. Och hur mycket turism blir där då, Peter? Alltså, du vet ju inte hur mycket jobb det här kommer att ge för turismnäringen. Och dessutom har du sålt ut en viktig del i Helsingborg, i Pålsjöskog. Vi har sett till att ett hus som var nedgånget och inte användes särskilt bra,
har fått ägare som är beredda att satsa på det, bygga om det till en hotell- och konferensanläggning och en matsal där också helsingborgare kan fira bröllop eller fira högtider och annat, som kommer att skapa arbetstillfällen här lokalt, både i restaurangen och i hotellverksamheten. Och dessutom kommer det att bidra med att dra människor till Helsingborg, och det ligger ju fantastiskt med nära till Påskeskog. Vi har gått ett varv här runt Talassa och så tillbaka till Talassa. Men det är ett viktigt, jag tycker det är symboliskt så här. Fluffiga förslag om innovationsråd, när det kommer till konkret handling säger man nej. Men vi sa inte nej till verksamheten. Vi sa nej till att få sälja tomten. Har det med dig, Peter? Vi sa inte nej till att etablera verksamhet på Talassa. Men effekten blev precis den. Ja, men det är ju för att det prövades ju inte tillräckligt i utsträckning. Det prövades ju inte tomträttsmöjligheten tillräckligt mycket. Det fanns ingen som ville. Det var ute på utlysning även på tomträtten. Men faktum är att det var ett antal ungdomsarbetstillfällen som försvann. Det är plus lite höjd moms för, eller höjd moms för krogar och lite ungdomsarbetsgivaravgifter. Så har du en fin fråga. Vi var uppe på riksfråga här som vi var eniga om att inte prata om, Peter Danielsson. Och då tar vi en snabb fråga som handlar om Helsingborg istället. Länsstyrelsen vill inte att man ska bygga på goda åkermarker. Men enligt planerna så ska det byggas upp till 3000 bostäder och industrier på finaste åkermark på Östra Ramlösa, som ligger öster om Österleden. Vad säger ni om det förslaget? Om att bygga på Östra Ramlösa? Aha, varför vill ni det, Micke Skog? Nej, vi har sagt att vi vill undvika att bygga på den här värdefulla åkermarken så långt det är möjligt, utan förtäta i Helsingborg. Och när det är klart, alltså förtätningarna är klart, då måste man titta på åkermarken naturligtvis. Så därför så har vi nej till det här när det kom fram. Peter, hur svarar du ditt ja? I grundinställningen är att vi ska låta Helsingborg växa huvudsakligen via förtätning. H+ är ett bra exempel på det, hela Söderhamnen upp över Gråsöbäck. Men även en hel del av de andra förtätningsprojekten vi har på gång. Och sen är steg två i det att bygga stationsnära. Det vill vi fortsätta med. Men sen, stationsnära innebär att man bygger vid Pågaståg. Exakt, man bygger så vid Rydebäck och vid Maria och Kattarp och vid de stationer som finns. Men sen tycker vi också att det finns ett behov av att stan ska kunna växa lite mer österut. Och då är Östra Ramlösa ett alldeles utmärkt alternativ som vi har jobbat fram tillsammans i ganska bred enighet och gjort de första visionsskisserna över ett sådant område skulle kunna utvecklas. Det blir ett nytt Maria Park kan man säga, som kan utvecklas öster om stan. Och någonstans så behöver stan också ha de expansionsmöjligheterna på lite sikt. Vi pratar kanske 20-30 år fram i tiden. Vinster i välfärden är en av valets absolut hetaste frågor. Ska bolag som stoppar vinsten i egen ficka få driva vård och omsorg med skattepengar? Socialdemokraterna har varit kritiska till det. Idag driver riskkapitalbolagen Attendo och Vardaga Nytida omsorg för äldre och funktionshindrade i Helsingborg. Mikael Skog, ska de få göra det om ni får makten efter valet i höst? Vi kommer att säga nej till förnyelse av avtalen. När det är dags att förnya avtal med företag som kallas riskkapitalbolag, de kommer vi till att säga nej till. Hur tänker ni, Peter Danielsson, om ni får fortsätta regera, blir det ja eller nej till riskkapitalbolag? Det finns en utredning som pågår just nu. Nu måste vi få prata nationell politik här, för den pågår där. Och där har man lagt in ett tillägg att man vill titta på om man kan hitta begränsningar när det handlar om att se till att det är långsiktiga ägare. Och nu är frågan om man kan det. Om man kan hitta den typen av, om det är rent möjligt lagstiftningsmässigt att göra den typen av begränsningar. Oavsett det, vad tycker du? Om det är så att man kan det, så tycker jag att det är ett bra sätt att göra. Annars så är vi ju inte alls på samma sätt som Mikael Skog och Socialdemokraterna och Vänsterpartiet rädda för vinst i välfärdsbolagen. För det första så är det inte särskilt stora vinster i vårdbolagen, utan det är väldigt, väldigt, väldigt små marginaler. Sen för det andra har vi lite svårt att förstå hur man kan tycka att det är okej att göra vinst på att sälja sängen, bordet, bygga byggnaden, allt annat kring själva vårdboendet eller vården är okej att tjäna pengar på. Men att vara väldigt skicklig på att utföra vården, det får man inte lov att tjäna några pengar på. Hur förklarar du det, Micke Skog? Nej, men alltså, vi har ju sagt så här att det här är ju välfärdstjänster som utförs till människor då. Och vi har känt att det är inte okej att tjäna de pengarna på människor på det sättet. Och därför så säger vi nej till riskkapitalbolag. Peter Danielsson har
sagt till oss att synen på valfrihet är det som han tycker skiljer mest mellan partierna. Och äldre och handikappomsorg är just ett sådant område där helsingborgarna kan välja. Peter Danielsson, kan du ge ett konkret exempel på vad som har blivit bättre på grund av de privata inslagen? Alltså, jag ska bara börja med att förklara hur jag ser på det här med skiljelinjen. För att det som skiljer oss är två olika perspektiv. Alltså, vårt grundperspektiv är att vi tror att helsingborgarna vet bäst om hur de väljer i sin vardag och hur de vill ha sina lösningar. Det gäller val av förskola, val av skola, där vi hör nu att S svajar lite på det fria skolvalet. Men det handlar också om vård och omsorg som du beskrev. Och det bygger dels på att vi tror att det är bra om det finns olika alternativ med olika profiler och olika inriktningar. Vi vet att det i sig, den konkurrensen, skapar lite att man vill bli bättre. Att de kommunala verksamheterna också skärper sig och blir ännu bättre. Och ofta är det så att de kommunala verksamheterna är väl så bra. Men hade vi bara haft ett kommunalt monopol så får vi inte den innovationskraften och den utvecklingen i verksamheterna. Men kan du ge ett konkret exempel? Ja, exemplet är ju men helt uppenbart. Alltså sen vi i Helsingborg införde konkurrens inom vård- och omsorgsområdet så har vi sett dels att det har blivit mer av olika lösningar. Vi har sett att det har blivit billigare om man tittar från 90-talet och har blivit mer för pengarna helt enkelt. Det har vi sett väldigt tydligt. Och att också de äldre uppskattar att få välja vilket boende man vill bo på eller vilken leverantör man vill ha för till exempel hemservice eller hemtjänst. Mm. Är det så? Ja, och så upplever vi det. Men ett annat område är ju till exempel svenska för invandrare där vi också låtit människorna välja där 80% säger att det är bra att vi får välja. Men där då S är emot att man får välja till exempel. Mm. Vad säger du om allt det här, Mikael? Ja, så vi är ju inte emot att det finns olika alternativ att välja på. Men vi tycker inte nödvändigtvis att det behöver vara driftsformen som man ska välja på. För det är ju det står emellan då, privata utförare eller kommunala utförare. Utan man kan ju faktiskt, och framförallt då privata företag som tar ut väldigt mycket vinst och skickar utomlands. Utan vi vill att man ska kunna välja då olika profiler naturligtvis. Det kan handla om olika profiler på äldreboende och annat. Så att, och när det gäller skolan så självklart så ska man kunna välja skola. Och när det gäller det fria skolvalet så en gång för alla, Peter Danielsson, vi följer det beslutet som finns i vårt parti centralt och det är där man tar beslut kring fria skolval. Så att vi kommer inte att ändra någonting när det gäller det i vårt parti och det kommer att gälla i Helsingborg också, punkt slut, när det gäller den debatten. Men man blir ju lite orolig när S-kongressen i Skåne tar beslut att avskaffa det och ert S-student och säga att man vill avskaffa det. Det är en signal att ni inte riktigt tycker att människor ska få bestämma det själv. Men det är ju på det sättet att i vårt parti har vi rätt så högt i tak och vi får lov att tycka lite olika i det här landet och i det här partiet. Och sen till sist så kanaliserar vi det till ett kongressbeslut och sen är det som gäller. Och det kongressbeslutet vi har, det är att det fria skolvalet ska leva vidare. Men vi vill också när det gäller friskolorna göra vissa begränsningar. Bland annat att kommunerna ska få en större möjlighet att påverka vem som ska etablera en friskola i kommunerna. För det har varit horribelt med alla de etableringar som har varit. Så där har vi förmodligen en skillnad också på riksplanet. Att vi vill att kommunerna ska ha möjlighet att säga ifrån om inte man vill att en friskola ska etablera sig på ort. Vore det bra om ni kunde få göra det? Ja, alltså jag tycker det där är farligt. För då ger man någon slags makten till politikerna igen, då får inte medborgarna välja mellan olika alternativ som finns utan då kan politikerna plötsligt säga nej och det vet vi också att S har gjort, i alla fall vid bygglovsskeden och så i stan här, man sagt nej till skolor i centrala delen av stan. Så att det finns ju en misstänksamhet mot friskolor på S-sidan som jag tycker är lite oroväckande. Tittar man sen på helsingborgarnas hur de uppskattar detta så är det ju 44,8% av eleverna i Helsingborg som väljer en annan skola än den som ligger närmast. Och man väljer inte bara friskolor, då, man väljer alltså en annan kommunal skola också. Och det är inte bara i de välbärgade områdena som man väljer skola utan även i de områden där vi har rätt så stora utanförskapsproblem. Och det är väldigt viktigt att säga tycker jag att man ser nu också att man väljer friskolor till exempel från miljonprogramsområden och så, vilket jag tror är bra. Mm. Jag måste säga, jag tycker det är jättebra att det blir tydligt, Peter, för det finns en stor skillnad mellan oss där ni ställer väldigt stort hopp till de fria marknadskrafterna och att etablera sig på olika sätt och vis. Medan vi tycker att demokratin kan spela en roll här och helheten kan spela en roll, där man behöver se till hela Helsingborg eller delar av Helsingborg innan man eventuellt då godkänner en etablering av en friskola. Och ni vill att de fria marknadskrafterna ska råda fullt ut. Och det är likadant när det gäller detaljplaner eller annat där ni tycker att
bara för att vi bygger på ett ställe så är det okej, för det är ett företag som vill det. Men det kan slå ut ett annat företag i city till exempel. Så att där är en skillnad mellan oss, mellan fria marknadskrafter och helhet och demokrati. Men det du då beskriver som fria marknadskrafter är ju för vår del är det människors egna beslut hemma vid köksbordet. Och det du säger vi måste se till helhet, det är din och S syn på att politiken vet faktiskt bäst. Vi ska styra samhället och vi vet att den skolan får inte vara här, den får ni inte välja. Det kallas demokrati, Peter. Ja, och det tycker jag är inte politikens roll att välja bort. Det får medborgarna göra. Den skolan man inte väljer försvinner också. Och på tal om valfrihet och äldreomsorg, går vi tillbaka till här. Vilka kast. Ja, absolut. Det sägs ofta att alla anställda inom äldreomsorgen kan välja om de vill jobba heltid. Men idag är det bara vårdare och undersköterskor inom vård och omsorg som har den rätten. Nu vill Socialdemokraterna att alla anställda i kommunen ska få den rättigheten att kunna få jobba heltid om de vill. Och i ett första steg så är det de som arbetar i den kommunala hemservicen som ska få det här erbjudandet. Det är de som städar och gör andra sysslor hemma hos äldre. Mm. Mikael Skog, varför löper ni inte linan ut direkt och låter alla som vill i kommunen, de kommunanställda, jobba heltid? Ja, vi har sagt att vi vill börja med detta och det kommer fler naturligtvis sen under mandatperioden. Men det här är ju också delvis en ekonomisk fråga och vi tar ansvar för stadens ekonomi. Och därför säger vi att det här är vad vi kan börja med i ett första skede. Men är det inte värt pengarna för att få den rättvisan som ni pratar om? Och det kommer till att komma. Det kommer till att komma. Det är bara att vi har angett det här nu som ett första steg. Men det kommer till att komma för alla kommunanställda. Kan vi inte prioritera annorlunda i budgeten så att fler får chansen direkt? Jo, det skulle vi kunna göra. Men nu säger vi att vi gör så här som ett första steg. Men det kommer relativt snabbt under mandatperioden. Vad säger du om Peter Danielsson om kravet på rätt till heltid? Ja, vi har ju, det togs ju ett beslut precis innan vi tillträdde om rätt till heltid för de som du nämnde. Och det är ju vi som sen har genomfört det inom vård och omsorgen. Och jag tycker i grunden att det är bra. Sen ska man ju veta att det är ganska många också som vill jobba deltid av olika skäl så att man inte glömmer det. Så den möjligheten måste ju också finnas. Sen handlar det om, precis som Mikael säger också, det handlar delvis om ekonomiska parametrar. Och det handlar också om då att väga och prioritera mellan personalen och vårdtagaren eller skoleleven hur man satsar pengarna. Men när man tittar på just hemservicen som är inte välavlönade arbeten, tvärtom, skulle inte det gynna samhället om de fick jobba heltid? Ja, men det som händer där är ju att du har ett läge där du behöver väldigt mycket personal på förmiddagen och väldigt mycket personal på kvällen. Alltså på morgonen, inom hemservicen? Ja, förlåt, jag uppfattar det. Är det hemservice? Hemservice. Mm. Ja, men det är säkert ett område du kan titta på i så fall. Är ni beredda på att göra det? Ja, men sen är det ju en väg, precis som Mikael sa, man måste väga det sen mot det ekonomiska utrymmet. Men vår grundinställning är att människor som vill jobba heltid ska också ha möjlighet till det, om det går att få ihop i helheten. Så att säga. Varför har ni inte drivit detta mer under de här åren då? Ja, jag uppfattar att vi har fört vidare det beslut som Socialdemokraterna har tog och egentligen genomfört under de här 7 åren. Mm. Men det har ju inte genomförts ju. Och Maria Winberg säger ju ibland också i nationell media att det är genomfört, men det är ju faktiskt inte på det sättet. Ja, Maria Winberg säger det, kan jag ta. Nej, men hon är ju ordförande för HR-utskottet, vårt personalutskott i den här staden. Hon borde ju ha koll. Och så när hon säger det så stämmer inte det. Men vi, som public service hade sagt så finns inte Maria Winberg Nordström, kommunalråd för Folkpartiet på plats och inte får försvara sig. Då var det dags för en snabb fråga. Mm. Skyltarna. Vi är redo. Kommunvalen i Helsingborg brukar sluta med en ganska jämn historia mellan de två blocken i politiken. Som nu de senaste 4 åren när 3 borgerliga partier har styrt i minoritet. Efter höstens val, kan ni tänka att regera tillsammans med Sverigedemokraterna? Det var nej från båda håll. Varför inte, Peter Danielsson? Vi har varit väldigt tydliga på egentligen alla nivåer att vi tänker inte samarbeta med ett parti som har så olika grundläggande värderingar som vi har. Förklara, vad menar du med värderingar? Alltså att man inte egentligen erkänner alla människors lika värden. Vad säger du, Mikael Skog? Nej, men det är samma utgångspunkt. Vi samarbetar inte med partier som inte ser alla människors lika värde och följer de demokratiska spelregler som vi egentligen har i ett samhälle. På vilket sätt? Ser de inte samma människors lika värde?
Nej, men det gör de inte. De skiljer ju på människor beroende på var de kommer någonstans ifrån. Det är ju deras utgångspunkt. Vi ska inte ta emot några invandrare och då är de inte lika mycket värda. Kan ni då tänka er att regera tillsammans med Miljöpartiet? Ja. Ja, ja. Just det. Det tjuvs då. Men jag får förklara lite. Jag säger båda. Och Peter Danielsson som brukar kalla Miljöpartiet i Helsingborg för en vattenmelon, grön på utsidan och röd inuti. Det var intressant detta. Hur tänker du då? Jo, nej, men jag sa att det var med visst förbehåll, eller jag viskade i alla fall till Vinnie här. Men vi har ju exempel på både kommuner runt om i landet men också faktiskt Region Skåne där det finns ett välfungerande samarbete mellan de borgerliga och Miljöpartiet. Och det finns också ett antal frågor där vi ligger ganska nära varandra. Sen har ju då den senaste mandatperioden just Miljöpartiet i Helsingborg nästan varit ett vänsterparti så att utgångsläget är ju svårt såklart. Men jag har inte någonting emot att samarbeta med Miljöpartiet. Men är det realistiskt med tanke på hur den etikett som du har satt på dem och fortfarande står för? Ja, men alltså allting blir ju en förhandling i så fall. Ni försökte efter senaste valet att förhandla också. Då blev det gick inte i lås och det blev nej ganska snabbt. Vi nådde inte fram. Nu förstår jag att det också är nya personer på väg in i ledningen också för Miljöpartiet i stan. Så man vet aldrig. Men jag vill inte stänga den dörren. Mm. Vilken frukt tänker du jämföra dem med om ni etablerat samarbete? Det får vi se. Jag ska nog hitta någon frukt då, tror jag. Mm. Du då, Mikael. Miljöpartiet har ju sagt att de kan tänka sig att titta både till höger och vänster efter valet. Hur ser du på det? Ja, men, alltså, vi har samarbetat här nu i opposition och det är ju inte så vanligt att man gör det faktiskt. Man samarbetar ju oftast i majoritet. Men vi har ju lärt känna Miljöpartiet och känner oss rätt så trygga i om de ska göra något val att samarbeta med att det blir oss. Kan ni tänka er att under någon omständighet samarbeta med varandra? Samregera? Nu ska vi se skjutarna. Jag tror att det blir så. Inte det? Varför inte? Nej, men alltså jag tycker att vi skiljer oss så markant åt ideologisk bas och också de frågor som har drivits under lång tid från Moderaterna och vi har en helt annan syn på egentligen hur samhället ska utvecklas. Så därför så ser jag som att det är väldigt, väldigt stort gap mellan oss. Peter Danielsson? Ja, nej, jag håller med. Det finns ju ett grundläggande perspektiv som är annorlunda där vi utgår mer från individen och mer från att politiken vet bäst och så där är ju rätt så stora klyftor det där och jag tror också att det inte hade varit så bra för demokratin. Vi är trots allt de stora partierna i respektive gruppering och hade vi samarbetat så på något sätt så hade det inte spelat någon roll var man än hade röstat så det hade alltid blivit SOM och det tror inte jag hade varit så bra för demokratin. Det hade nog bara gynnat ytterlighetspartier på båda sidorna. Men vi kan ju ändå inte låta er gå härifrån som ovänner. Så därför avslutar vi med att lyfta skylten fråga. Där ni är rörande överens, eller? Kommer ni bergfast att stå kvar vid att det ska byggas kongressanläggning, hotell och bostäder på Ångfärjestationen? Ångfärjetomten. Det var ingen snack om den saken. Vi har tagit alla beslut som behövs. Så det finns ju ingen återvändo på det. Då sätter vi punkt för den här valduellen. Vi säger tack till Peter Danielsson från Moderaterna och till Mikael Skog från Socialdemokraterna. Och då är frågan, blir det fler valdebatter i HDTV före valdagen den 14 september? Ja, det blir det. Då säger vi hej då och på återseende. På återseende. Tack så mycket. Jag tänkte, vad gör du nu?